Skynda, skynda, skynda! Skynda, skynda! Ja, men det är 205, 260 EK. Ja, ska jag logga? Ja! Men hur blir de jaktsloggar? Oj, hela det! Jag tog fel knapp! Lera, hur blir de jaktsloggar? Ja, bonsen kommer skynda. Renewa den här Magol norr hela tiden. Renewa Magol norr hela tiden. Kommer jag att dö om jag loggar på ett ammo? Ja. Alltså, Lera, jag behöver veta ja eller nej. Bring bort höger! Det är ingenting kommer dö. Kommer jag dö? Nej! Du är säker? Ja. Då x-loggar jag en F-bomb här nu. Här dör han. Han är död han. Det behöver inte x-logga, den här dog. Han tappar backpack, han tappar backpack, buggy alltså, backpack. Alltså är du seriös att jag är x-loggare? Ordnigt chestplate, fullt ordnigt sätt. Nej, ett. Alltså, dra inget, dra ingenting. Det är så jävla mycket loot, det är så jävla mycket loot. In med dig i huset bara. Ja just det, fuck. Vart är backpacken? Ja, men jag loggar in på... Alltså vet ni, det är så mycket loot alltså, det är så mycket loot. Det är inne nu. Helvete, alltså, fattar ni alltså, fullt ordnigt sett, gold token vapen och allting. Vi måste nu springa någon. Vad hette han? Det är för...